Har du smaker att lägga? Nej, jag har inget. Det verkar vara... Vad gör han? Två sekunder min. Se till om du har VRP. Oh my god! Såg du det där? Oh my god, såg du det där? Din stream fort. Oh my god! LOL! Oh my god! Åh, oh, det där var så... Hitta inte, du är inte ens online. What? Vad fan är det där? Jävlar! Alltså, wow! Fan, jag missade. Oh my god, alltså! Oh. That was a fucking fuck! Oh my god, that was so lol, guys. That was so lol. Bullet, droppa vidare den där till Sonny. Fitta i kuken, alltså! Alltså, hur fan lyckades jag med det där? Alltså, det var helt sjukt! Fitta i kuken, alltså!